Välkomna till föreläsning nummer, vad det nu är för något, 10. Och det vi ska göra idag, ja, allra först så jag har bokat in ett par nya tider här på måndag och tisdag för en föreläsning och en labb. Det var ju som tur att det var ledigt. Men vi har dessutom en föreläsning på onsdag och så att det här passar väldigt bra. Men det vi ska göra under dagen nu är att vi ska hålla på med datatyper, typsystem och typkontroll. Och typsystemet i ett visst programmeringsspråk, det är ju hur datatyperna fungerar. Till exempel sådana saker som att jag A och B här. Vad får det där för datatyp? Ja, vi börjar med att ta reda på vad A har för datatyp. Det kanske är en variabel som är en sträng. Och B kanske också är en variabel och visar sig vara en sträng också. Ja, i så fall betyder det där plusset att vi ska göra strängkonkatenering, om det till exempel är A. Att om man har heltal så blir det någonting annat. Då blir det ju heltalsaddition som är en helt annan operation. Och typsystemet bestämmer då att ja, den var sträng och den var sträng. Ja, hela det här blir en sträng. Eller om den är en sträng och den är ett heltal, då har Java så översätter den heltalet till sträng och sen blir alltihop sträng. Och typkontroll, ja, det kontrollerar då att det inte blir typfel någonstans. Tar vi till exempel i C och det här är en strukt. A är en personpost till exempel. Och B är ett tal, ja, då får man ju typfel och går inte det. Så typsystemet och typkontrollen, ja, de hänger ihop och bland annat kontrollerar att det inte blir något fel i programmet. När det gäller kontroller, inte bara typkontroller utan kontroller överhuvudtaget, så brukar man skilja på statiska och dynamiska. Och som vanligt i kompilatorsammanhang så statiskt betyder att det är vid kompileringstillfället. Eller till och med när man kan titta på den statiska programkoden och göra kontroll. Medan dynamiskt är vid exekveringstillfället när programmet kör. Och exempel på några statiska kontroller. Ja, säg om jag skriver ett litet program här i C. Och så har jag name-funktion. Jag har variabeln i. Och sen skriver jag stjärna i är lika med 2. Jag skriver break. Jag skriver e, kolon, e, kolon. Ni vet att man kan, som ni kanske såg på den här tillståndsmaskinslabben, och lejlar i C. Eller vi kan göra return hej istället för return noll. Ja, där har vi ett antal fel. Och alla de där felen kan kompilatorn upptäcka. Och vad har vi för typer av fel? Ja, säg ett fel som vi ser här. Ja, det här är ju ett så att säga typiskt typfel. Det här är ju en sträng eller det blir körpeke. Och så stämmer det inte överens med vad main faktiskt ska returnera. Och det går inte heller att konvertera på något rätt sätt. Så vi har en typkontroll här som man kan göra. Ser du något annat typfel som kompilatorn kommer? Nämligen det här, stjärna, unär stjärna, den operator betyder ju följer pekar, men variabeln i är ju ingen pekare. Så att här kommer vi få ett typfel också. Vad har vi mer för fel? Olika andelar. Ja, här har vi en duett. Så att vi kan kalla det kontroll av unik
kanal. Och läsbar som heter E. Då hade vi haft en variabel till som heter I. I samma skop, ja då hade vi fått ett fel här också. Och sen finns det i alla fall ett fel till här också. Man kan ju tänka. Breaken. Ja, breaken. Break har man ju dels in i loopar för att hoppa ur dem. Och dels i switch-satsen. Så att det här skulle vi kunna kalla kontrollflödeskontroller. Eller kontrollflödesfel. Som man hittar. Och en sak till när du tittar på det här som man kan tänka sig. Det är ju att här ska vi följa pekare som finns i variabeln. Det är inte det pekare. Om det hade varit det. Ja, då skulle ju faktiskt kompilatorn kunna se att variabeln i den börjar med ett skräpvärde. Och nu använder vi det skräpvärdet. Så även utan att köra programmet så kan man ju faktiskt, ja, både det som människor ser och kompilatorn kan också se det, att i används innan den har fått ett värde. Det skulle man kunna kalla dataflödeskontroller. Hade vi kunnat göra de där kontrollerna under exekvering, gör dem dynamiskt istället? Ja, det hade gått. Nu blir det kanske lite besvärligt i C då, eftersom man slänger bort all tydlig information och I är bara en plats i minnet med ett av de bitar. Men i alla fall om man sparar undan lite tydlig information om vad saker är för någonting, så kan man göra det vid körning. Att vi kommer här och så ser vi att ja, det här värdet i då, som är ett heltal, vi försöker följa det som en pekare. Ja, det kan man ju se vid körningen också. Det gick. Vi kommer till break. Och under programkörningen så vet man ju att vi är inte i en loop nu och inte i en switch-sats, så här kan vi hitta fel. Och även andra typer går ju att upptäcka vid körning. Men det är ofta en fördel att ha statiska kontroller. I alla fall för den här typen av fel, att man råkar skriva samma label två gånger. Det vill man ju hitta så tidigt som möjligt när man kör kompilator då igen. Istället för att det är sen när den här funktionen så står det och anropas. När den är installerad i styrsystemet på flygplanet. Då vill man inte att den ska krascha. Vi ska titta då rätt mycket på statiska kontroller. Vad kompilatorn kan göra. I synnerhet när det gäller då typkontroll och att jobba med typsystem. Typsystem skriver jag nu som regel här, eller överskriften. Och vad typsystemet är, det är en definition som man kan ha, och det är en samling regler som anger datatyper för delarna i ett program. Till exempel i C. Ja, vad blir det där? 1 delat på 3. Vad blir det i C? 0. För att kompilatorn ser att ja, det här är ett heltal. Det är en heltalsliteral. Det här är också en heltalsliteral. Och då säger reglerna i C att heltal delat med heltal, då har man heltalsdivision. Och heltalsdivision betyder att
Det blir inga decimaler, de försvinner. Alltså blir det där noll. Däremot, om man skriver 1 genom 3,0. Ja, då är det här. Fortfarande hint. Vad är datatypen på literalen 3,0? Nej, dubb. Det är nämligen så att vanliga flyttons literal på typen dubb, lite flott. Sätter man ett F efter så blir det flott. Så att det är egentligen dubben som är den vanliga flyttonsdatatypen i sin sätt kanske. Ja, då säger regeln att vad ska man göra då? Jo, då ska den här konverteras till dubben. Och då är det en dubben delad med dubben, alltså är det flyttonsdivision eller dubbeldivision. Det kan ju olika för flott och dubben. Och resultatet av alltihopa blir också en dubb. Och det där blir då ja, en tredjedel uttryckt som flyttom. Ungefär en tredjedel ska jag säga, det är inte säkert att det går lagen eller vad. Det är ganska säkert att det inte går lagen exakt. Så det där är sådana saker som man som programmerare behöver känna till, man behöver kunna typsystemet eller se så man inte till exempel gör det här och förväntar sig att det ska bli 0,33. Och förstås som kompilatortillverkare måste man ha koll på. Och när kompilatorn jobbar med sådana här saker, ja, då jobbar den just med de här typerna. För att vi har ju en etta till exempel, ja, den har ett värde som är 1. Och den har också en typ som är int. Och precis som programmet och även kompilatorn kan jobba och räkna med värdena. Om det står en konstant eller om det står i en C-program 1 delat med 3, då kan kompilatorn optimera bort hela beräkningen och ersätta den med något. Så den kan räkna ut 1 delat med 3. Men den kan även räkna med typerna. Och då kommer vi till något som vi kallar för typuttryck. Ungefär som vi kan ha 1 delat med 3, det är ju ett heltalsuttryck. Så kan vi ha typuttryck som innehåller typer. Och ett typuttryck kan då vara antingen det vi kan kalla en grund. Typ som int och char och float och double, om man tänker sig float och double, ja. Olika grundtyper. Sen kan man också ge namn på typer. Ett typnamn. Och då är det ungefär som variabler som man lägger värden i. Jag kan lägga en etta i variabeln x. Ja, på liknande sätt så kan jag lägga float i variabeln stora t. Och då är variabeln stora t ett namn på typen då. Alltså exempel. T efter att man gjort, och om vi nu ska ha C-syntax här som typedef använder vi för en namn på typ typedef int T. Om jag skriver sådär, då ger ju namnet T till datatypen heltal. Och det kan man se som att jag har en variabel som heter T och så lägger jag en datatyp i den variabeln. Sen kan man ha riktiga typvariabler också. En typvariabel. Det där var ju en variabel i betydelsen konstant. Då. Men säg att man har ett språk som kan göra såna här saker. Jag skriver ungefär som man i
sen och kan skriva int x för att göra en variabel av typen int. Så gör jag en variabel som heter x till och som är av typen typ. Alltså den kan innehålla en typ. Och så ger den ett startvärde, nämligen type of x. Ja, då tänker vi oss att type of ger typen på x och så lägger vi det variabeln x till. Och sen då kan man använda den variabeln x till för att skapa en ny variabel y som är av samma typ som x. Det finns lite tillägg nu i de senaste versionerna av C och C++, men jag har inte riktigt koll på hur det ser ut. Så det går att göra ungefär så här, eller lite mer begränsat. Ja, grundläggande typuttryck. Sen kan man ju ha sammansatta datatyper av olika slag, och även de vill vi kunna jobba med de här typuttrycken. Man kan ha pekare till saker, man kan ha poster som innehåller fält av olika typer. Man kan ha funktioner som tar emot argument av vissa typer och returnerar argument av vissa andra typer. Så att vi skriver så här, en typkonstruktor. Och med typkonstruktor så menar jag då en konstruktion som vi har i de här typuttrycken för att göra sammansatta datatyper. För att skapa sammansatta datatyper. Och då hade vi några varianter, pekare och så vidare. Och till exempel så tänker vi oss att man kan skriva, nu skriver jag på engelska här från pointer till t. Ja, då är det alltså datatypen pekare till den här t. Exempelvis i C så har vi ju skrivsättet int-stjärn. Ja, det betyder ju pekare till int. Och som typuttryck då så skriver vi pointer till int. Vi har arrayer. Så att säga att man kan skriva array av, ja, vi behöver två saker. Vi behöver veta storleken och vi behöver veta datatypen som arrayen innehåller. I C då så kan man skriva till exempel int a 7. Ja, då har jag gjort en array med 7 stycken heltal. Så datatypen t är int där och i, nu står det för intervall där och då blir det ju 0 till 6 som kan vara värden. I en del andra språk som i Pascal så kan man ange att array-index ska gå från, ja, säg 17 till 24 eller något sånt. Men det ser jag aldrig från något sånt. Då räcker det i C egentligen bara, i Cs typsystem räcker det med bara heltal där. Men vad skulle man skriva här? Array av 7 stycken int på det här viset. Jag tar och fortsätter där. Förutom pekare och arrayer, vad kan man ha mer ihop? Vi pratade om poster. Vi pratade om funktionerna. Det kanske är enklaste, eller det som vi behöver ha först för att kunna göra både funktioner och poster. Det är listor av datatyper. Och nu kallar de det för produkter här, för det är lite mer matematiskt. Jag skriver så här, produkt T1. Nej, det gör jag inte alls.
Jag skriver så här, produkten. Och sen skrivsättet, T1, kryss, T2. Ni känner igen kanske den kartesiska produkten som vi har sett i databaskurserna. Att ha alla möjliga värden av T1 och sen kan man kombinera på alla möjliga sätt med alla möjliga värden av T2. Och resultatet blir då alla möjliga sådana kombinationer. Och tanken är helt enkelt att vi skriver produkter, vi skriver först typ 1 och sen typ 2. Till exempel så här. Int gånger char. Det är helt enkelt först ett heltal och sen ett tecken. I vilken kombination som helst. Så listan av först ett heltal och sen ett tecken. Som vi då ska använda till exempel för att skicka till en funktion som argument. Eller för att stoppa in i en post. Och om vi börjar med poster. Ja. Då är det ju sånt att man i C kan ha strukt, kund och sen ha int nummer och char namn 10. En kundpost med nummer och namn. Och ska vi göra ett typuttryck för den datatypen? Ja, låt oss säga att vi har record. Det betyder ju post, vi kunde kalla det strukt också, skulle förmodligen göra det med OSC-kombinatorn. Och vad ska den innehålla? Jo, den ska innehålla först ett heltal och sen en sån här array av 10 stycken char. Så, då har vi ett typuttryck som beskriver den där kundposten. Och sen, även funktioner är ju har datatyp. Till exempel funktion som tar emot 2 stycken voidpekar och returnerar ett heltal. Ja, har man sådana funktioner, till exempel IQ-sort för att sortera saker, så skickar man en sån funktion som sedan får användas av IQ-sort för att jämföra samma funktion, element som man ska sortera. Och då använder vi en sån här pil för att ange funktion. Till exempel i C då, där vi har funktionen som tar 2 heltal som argument. Och då skriver jag som ett typuttryck. Dels int, stjärna int, för att få den här listan av 2 heltal. Som är argumentlistan. Och sen en pil då för att säga att ja, vi skickar in en funktion och får tillbaka int. Då ser vi hur typuttryck ser ut. Och om nu kompilatorn, eller eftersom kompilatorn ska jobba med sånt här, så behöver vi något sätt att representera typuttryck i kompilatorn. Representation av typuttryck. Vi vill ju inte skriva dem som text. Om vi ska jobba med typuttryck i kompilatorn och skriver dem som text. Då måste vi parsa dem och börja om liksom en egen liten specialkompilator in i kompilatorn för att skanna och parsa de här uttrycken. Så att det vi gör, som är så mycket annat i kompilatorn, är att vi jobbar med trädstruktur. Om vi till exempel har en sån där nod som ska föreställa en funktionstyp. Och vad har den då? Den har indata och utdata. Indata har jag 2 stycken int kombinerade i en lista. Och utdata har int också. Och det där kallar vi förstås ett typ träd som representerar ett typuttryck, nämligen det här typet. Vi kommer att använda oss av typuttryck sen när vi ska göra regler för typkontroll i kompilatorn. Frågor på typuttrycken är så skönt.
En sak som jag ska lämna nu, det är programmet C-Deck. Om man håller på att jobba med C-programmering eller programmera sig överhuvudtaget, så är det här ett sånt där litet program som kan vara praktiskt att ha. Man kan starta programmet och man får en prompt. Och sen kan man skriva sådana här saker som declare A as pointer to int. Alltså deklarera A som pekare till int. Ja, då kommer programmet att spotta ur sig en deklaration som ser ut så här: int stjärna A. Då är det A pekare till int. Så att man kan översätta från vanlig engelska då till C-deklaration. Och även åt andra hållet. Om man skriver explain så kan man mata in en typ deklaration. Till exempel int stjärna stjärna fo klammer 8. Och det där är ju något som inte är helt uppenbart exakt vad det där betyder för något. Man kan läsa typ deklarationen och se inifrån. Se att fo, ja, vi börjar liksom innan, längst in här i namnet fo. Och eftersom det står en stjärna framför, ja, då måste det här vara en pekare. Så att fo är en pekare. Men vad är det pekare till? Ja, då beror det på om stjärnan eller klamrarna har högst prioritet, det vill säga binder hårdast. Och visade sig den binder hårdast till, eller den här högst prioritet, om jag inte blandar ihop det här. Så att det kommer att vara en pekare till array. Och sen när man gjort, fått fram det där, ja, då är det pekare. Men kör man in det i C-deck så säger den så här: declare fo as pointer to, ja, det sa vi från början, det var pekare, till array, och sen säger den 8 för att det är 8 platser, of pointer to int. Så får man ut. Nu är det väl tveksamt om man i sina C-program egentligen på flesta fall bör skriva sådana här långa typdeklarationer. Det kan vara bättre att dela upp det steg för steg på takt. Men om man ser sånt här och behöver tolka det, så kan man ha nytta av C-deck. Vi ska prata lite om mer om statisk och dynamisk typkontroll. Dynamisk och statisk. Jag sa att det går att göra alla kontroller. Jag tror att det är så i alla fall. Att det går att göra alla kontroller när man kör programmet. Om man bara behåller tillräckligt mycket information från kompileringstillfället. Men man vill göra så mycket kontroller som möjligt, ofta statiskt, alltså vid kompileringen. Men vissa saker går inte. Så jag skriver vissa saker måste kontrolleras vid körning. Och typexemplet på det är väl när vi har objektorientering med klasshierarkier. Vi har klassen djur och så har vi subklasserna hund och katt. Och så tänker vi oss det där i vårt favoritspråk, om det nu är C++ eller Lama eller C-sharp eller Småtalk eller något annat. Jag väljer C++ här. Jag har en funktion som tar en djurpekare. Djuret djur som argument. Ja. Då vet jag ju att ja, jag kommer att få någon form av djur. Det kan kompilatorn kolla. Jag kan få en djur som bara är djur. Jag kan få en hund, jag kan få en katt. Men sen vill jag anropa en funktion som bara finns i hunden. Funktionen skall till exempel.
faktiskt vara en hund som kommer. Kan man veta det? Ja. Vad kompilatorn kan kolla, det är ju då att, som jag sa, den här får ett djur. Antingen bara ett vanligt djur, eller en hund eller en katt. Men kompilatorn har lite svårt att veta hur den här hunden kommer att anropas förutom det. Så att om jag nu vill anropa, ja, jag kan inte anropa, det beror på språk. Om jag försöker göra så här, djur skall, ja, då kommer kompilatorn att klaga på det. För att den vet ju inte att djur faktiskt innehåller någon skall. Så att det man får göra nu, om man känner sig säker på att det faktiskt är ett djur som är en hund som kommer, det är att göra en cast. Och låt mig börja med att göra en hundpekare här. Och i C++ har vi konstruktionen Dynamic Cast. I Java skriver man bara ringstjärna inom parentes. Och vad är det jag ska kasta till? Jo, det är ju hundstjärna. Och vad är det som ska kastas? Jo, det är pekare djur. Och det där, där har vi ju någonting som kan bli fel. För att om det inte är en hund, det där djuret som kommer, är inte en hund. Ja, då kommer inte det att lyckas. Så att vad man kan göra i C++ då, det är att kolla. Blev hund en nullpekare? No. Det är nämligen så att Dynamic Cast kommer inte att göra om vilket djur som helst till hund. Utan går inte äldre hund. Då får vi en låga istället. Men om det inte är det så kan vi bara ropa en ord. Skam. Och det här kan vi som sagt inte göra egentligen i kompileringstillfället. För att man kan ju helt enkelt förbjuda, man kan välja i språket att förbjuda anrop om man inte garanterat vet att djuret är en hund. Det blir, då blir det en del saker med att djuret får göra något som kan bli mer. Men hur gör C++ då? Hur har de implementerat det här? Ja, och det är så att om man nu har, i alla fall man har virtuella funktioner så att man kan anropa dem i om skannen virtuella funktioner så som kan anropas oberoende av pekarens typ, så finns det i varje objekt en liten notering om vad det är för datatyp. Egentligen så kan man peka det till en tabell med virtuella funktioner som gör en indexering för att anropa skannen. Men det måste alltså hållas reda på under körningen var varje objekt är. Så att man kan göra typkontrollen då. För det här är ju en form av typkontroll. Kolla om det här djuret verkligen är en hund. Okej? Okay. En annan sak som man brukar prata om är det här med stark och svag typning. Och sunda typsystem. Nu är det sådana här termer som används på lite olika sätt. Ett starkt typat språk, ett svagt typat språk. Ja, vad menar man med det? Men enligt dragboken så säger man så här att ett starkt typat språk. Med det menar de då att kompilatorn kan garantera att programmet kommer att köra utan typfel. Alltså kompilatorn kan statiskt kontrollera all typhantering så att det inte kommer att bli några typfel när man kör. Kompilatorn kan garantera att det inte blir några
körning. Så att man råkar inte ut för såna här saker som att här har vi körstjärna S som innehåller stränga hej, det kan stränga hej. Så har vi float F som innehåller 1,2. Och sen lite senare i programmet så gör vi S plus F. Det är typ fel då. Och försöker vi köra det där genom C-kompilatorn, ja, då kommer vi få ett typ fel här. Som kompilatorn hittar. Däremot kan man göra en massa andra saker i C. Till exempel med hjälp av voidpekare eller att rasta om pekare på olika sätt som gör att man kan få allehanda konstiga fel. Till exempel så kan jag göra en floatpekare som heter P. Så gör jag sådär. S är en körpekare så jag konverterar till en floatpekare. Nu har jag en floatpekare som pekar på strängen hej. Och sen kan jag göra sådana saker som stjärna, eller S, vad ska jag säga, stjärna P plus F. Går igenom kompilatorn jättebra, men F är 1,2, men stjärna P då, vad är det? Jo, då tolkar man det här bitmönstret som en float, vilket förmodligen inte blir bra. Sen brukar det vara så att när man säger stark typ av språk och till skillnad från svag typ av språk så menar man då helt enkelt hur mycket kontroll gör kompilatorn. Hur fascistisk kan man få säga så är kompilatorn att kolla saker vid kompilering. Jag kanske faktiskt vill allokera någonting som är en sträng och sen fixa en pekare in den och börja jobba med det som att det var ett flyttal. Till exempel för att den här strängen som jag har här, den är inte någon riktig sträng utan det är lite data jag läste in från en fil och så ska jag börja tolka det som flyttal istället. Ja, det tillåter sig på en plan att göra för det är sånt som man vill göra i sidan. Och ett riktigt starkt typ av språk skulle då hindra mig från. Sen pratar man ibland om ett sunt typsystem. Och ja, nu uttryckte jag mig lite dumt här. Ett sunt typsystem säger att det är möjligt för kompilatorn att göra. Det är möjligt för kompilatorn. Det vill säga, typsystemet är sånt att det är möjligt, det går vid kompilering att titta på datatyper och garantera. Det är möjligt för kompilatorn att garantera att det inte blir typfel vid körning. Och då ser det nästan ut som att jag skriver samma sak på bägge ställena. Men tanken med det starka, starkt typade språket är egentligen inte bara att kompilatorn kan det utan att kompilatorn faktiskt gör också. Så ett sunt typsystem är ett sånt typsystem där det faktiskt går att kolla vid kompilering. Att det inte blir några typfel. Medan om man har ett starkt typlandspråk så enligt den här definitionen så kommer kompilatorn faktiskt också att göra och inte tillåta några nya typfel. Så vet jag. Frågor på det eller sådär?
Det vi ska göra nu är att vi ska titta på ett exempel med ett litet språk som vi ska göra typkontroll. Vi ska titta på det själva språket, hur det ser ut och sen hur vi i kompilatorn gör kontroll. Ett enkelt språk. Och det här språket har nu tre, eller kanske snarare fyra datatyper. Det har datatypen int, som är heltal. Det har datatypen char. Det har en datatyp som heter typfel. Type error. För att om vi sätter varje del av språket ska ha en egen typ. Då hittar jag konstanten 7 och då har jag en typ int. Hittar jag 7 plus en array. Och vad är typen på det? Jo, det är typfel. Och sen har vi dessutom typen void som är ingen typ. Och ja, om man till exempel tar en if-sats i C, if A är mindre än B, print F, hej. Ja, vad är datatypen på det där? Ja, A har en datatyp, B har en datatyp, A är mindre än B har en datatyp, hej har en datatyp, print F har en datatyp, print F, hej har en datatyp. Men hela if-satsen, den har ingen datatyp, så man kan inte skriva x är lika med if. Så att precis som funktioner kan returnera typen void, det vill säga inte returnera något, så kan konstruktioner i språket ha typen void också. Det där är grundtyperna. Så ska vi ha arrayer och pekare också. Och så ska vi ha addition. Men bara int plus int. Det är den typ av addition vi ska tillåta det här språket. Och så börjar man skriva ett litet exempelprogram här och sen tar vi grammatiken. Tanken är nu att man kan skriva sånt som n kolon int. Det här är alltså, om ni kommer ihåg, Pascals sätt att deklarera variabler när det är styrt, till skillnad från C baklänges. Jag kan ha en annan variabel i som också är int. Jag kan ha variabel a som är en array av 256 stycken char. Så jag skriver igen med Pascal-liknande syntax. A är en array av 256 stycken char. Och sen, när man har gjort en massa variabeldeklarationer, ja, då kan man skriva sånt som n plus a klammer i slutklammer plus 7. Och vad ska det där tolkas som? Jo, ta variabel n, ta a index i, plussa upp dem och sen plussa upp med 7. Och innan vi går på rast, vad är typfelet någonstans? Inte i, inte. Nej, för att det här, eftersom det är a är en array av char, ja, hämtar man ett element och blir char, och då har vi alltså heltal plus char, och det var inte till. Så det ska vi se sen efter rast när vi kommer till.